Klart. Ett. Två. Kör. Från start ett, Piri Piri. På utsidan finns två Athena Trott, tre Premino. En bit ner hade vi galopp för fyra Ljungens Glimma. 1500 meter till mål för fem Armani. Sedan har vi en trio längre ner där vi nu noterar galopp även för sex Dars Echo. Leder trion, det gör sju Heratatas Raimon en bit ner till Ljungens Glim och Dars Echo nummer sex ur den första svängen. Är de alldeles strax upp till passeringen för 500 meter. Det är galopp i ledningen för två Athena Trott. Markförlust hade vi för tre Premino, då har vi återigen ett Piri Piri främst. Han har travat loppets första 500 meter på tiden 2.03. Han för här med kilometern till mål. Lucka sedan till två Athena Trott. Sedan följer tre Premino som tredje. Uppe som fjärde fem Armani. Fortsatt en bit ner till sju Ratatas Raimon. Ett Piri Piri anför här med 800 meter till mål. Några längder fortsatt till två Athena Trott. När vi svänger ut på långsidan strax upp. Diskvalificerad nummer två Athena Trott, Ida Strömbäck. Då är det ett Piri Piri långt före de övriga upp till 1000 meters passeringen. Vi har ett varv med ett Piri Piri främst på tiden 59,7. 20-talet meter ner till fem Armani som har tagit upp i jakten på ledande ett Piri Piri. Ytterligare några längder ner till tredje som är tre Premino. Ledande ett Piri Piri har dryga 400 meter till mål. Närmar sig hela tiden, gör fem Armani. Är dock en bit efter ledande ett Piri Piri som finns i utgången av slutsvängen. Håller alltjämt 10-talet meter ner till fem Armani som är solklar tvåa i nuläget in på upploppet. Grepp för ett Piri Piri. Ett Piri Piri. Där bakom finns fem Armani. Dryga hundringen till mål för ett Piri Piri. Joakim Smedman där bakom fem Armani. Tredje i nuläget tre Premino. Mållinjen närmar sig för ett Piri Piri. Sulken sitter han, Joakim Smedman.